Det är Sveriges nationaldag idag. Så jag passar på att ta mig lite ledigt idag. Jag har cyklat båt till Edenryd. Om ni inte känner till det så är det ju faktiskt Sanna Nilsens födelseort. Alldeles här bakom mig. 300 meter kanske. Jag har tagit med mig lite fika. Och vad smakar inte som bäst? Jo, Valje Grova. Det är en riktig höjda vad det är. Vad jag visar nu så är det då Valjeviken. Och här bakom buskarna och det så ligger då Valje. Och utåt, det är då Hanöbukten. Jag ser inga stora fartyg. Ja, de har väl kapsajsat allihop.